Dag 28 av att laga mitt knä. Jag började med Bandit knee extensions. Sen gjorde jag tåhävningar och tib raises. Jag gjorde extra tåhävningar. Och när jag var riktigt varm så gjorde jag mina step-ups. Jag glömde mitt flossband idag, så jag körde utan. Och jag trodde att jag inte skulle klara så mycket med tanke på att jag hade ont i patellascenan igår. Lite irriterat. Men det har jag inte känt av idag. Det har jag inte känt av överhuvudtaget. Så det är bra. Ska jag fortsätta med jiu-jitsu.